Skolan ska bli bättre, ja rent av i världsklass. Borgarna lät orden tala när de kom till makten för fem år sedan. Hur det blev i verkligheten? Ja, Lärarförbundets ranking visar att i ett Skåneperspektiv så kommer Helsingborg först på 29 plats bland de 33 kommunerna. Och i ett Sverige-perspektiv hittar man Helsingborg så långt ner i listan som 250 av 290 kommuner. Vi har en väldigt bra verksamhet, det vill jag säga. Men sen når vi inte resultat fullt ut. Och det är fortfarande en ambition och det är vårt ansvar. Och det är också faktiskt en förutsättning för att Helsingborg och Sverige ska klara sig i konkurrensen. Människor måste ha ett arbete. För att ha ett arbete måste man ha gått i skolan. Man måste kunna vad man behöver kunna för att klara sig i livet. Så vi har ett stort arbete kvar men oerhört mycket är gjort. Lärarförbundet har undersökt ett tiotal olika faktorer och på flera av punkterna är Helsingborg inget lysande exempel. Nästan sämst i klassen vad gäller lärartäthet och staden ligger risigt till också vad gäller resurser som avsätts till undervisningen. Kommer treklöver, ni som styr? Att satsa mer då? Ja, det är vår förhoppning och det är vår ambition och vi kommer att göra vårt yttersta för att det faktiskt ska märkas någon skillnad. För att vi är skyldiga barnen det. Alla barn har rätt att lämna skolan, att kunna läsa och skriva och för det så krävs det avsevärt mycket mer pengar till skolan. Är du nöjd med hur skolan i Helsingborg är just nu? Jag är oerhört nöjd med hur lärarna arbetar, med hur förskollärarna arbetar men jag kan omöjligt vara nöjd med resultatet.